Så nu har de väl en ny start, så det ska bli otroligt roligt att vara en del av det. Vad har de sagt till dig under mötena och de gångerna jag träffas inför här då? Nej, de vill bara veta hur jag är som person och vad jag gillar att göra och hur jag ser mig som en hockeyspelare. Så inte mer än det. Men inför den här säsongen, vad hade du för förväntningar och förhoppningar då sett till att du sitter här nu och har gått som... Ja, vad blev det totalt här nu? Det blev 33, ja. Ja, det var väl ingenting man kunde tänka på i början av säsongen, men ju längre säsongen har gått så har man väl börjat tänkt lite mer att det kan väl hända. Hur mycket tror du U18-VM spelar in på det här? Ja, men det är väl en stor roll. Det gick ju ganska bra där, så det är en stor turnering där alla de bästa är med, så det var ju en viktig turnering. Och nästa säsong då? Du har inte spelat jättemycket i SHL. Vad är målsättningen? Nej, det är att ta en plats där i vara en offensivt hot i Skellefteå. Vad har du för förebilder där när du har växt upp i och spelat i Skellefteås juniorverksamhet? Ja, i Skellefteå då är ju mycket Jocke Lindström. Han är otroligt professionell. Han är ändå 35 år, men han är den som tränar mest ändå, så det är coolt att ha han. Och en späckad sommar har du framför dig. Vad kommer att hända härnäst? Nu är väl rookie-campen här, sen får jag väl åka hem till Sverige och ta led lite och bygga upp mig inför nästa säsong.